Hallå, hörni, lyssna, lyssna, kom hit. Okej, jag såg ett monster. Det kom emot mig från himlen. Och det lät typ stänger. Och så pang, och så slungades jag upp och jag bara. Och sen såg jag den, en mytisk varelse vars existens jag bara hört om i sägnerna. Titta på din småttiga fot. Oj, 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 det är en smalfot. Åh nej, kom tillbaka. Du bara driver. Nej, jag svär. Jo. Nej. Jo. Jag såg det. Det existerar inte. Ta tillbaka din dumma berättelse och säg som det är. Jag säger precis som det är. Vi tror dig. Michi! Välkommen till SES! Det står för Smallfoot existerar, sörru! Vi har samlat in bevis för Smallfoots existens. Skåda, den osynliga visdomens rulle. Tänk vilka fantastiska saker som samlats här. Den där bevisar inget. Jag vet vad jag såg, och jag ska bevisa det! Ah! Vänta! Ah, han är borta. Jag borde presentera mig. Hej, jag... Åh, lilla vän, du är urgullig. Smallfoot. Åh, ska den ramla ut sådär?